Nu ska vi skapa ett diagram och jag kommer att använda mig av dessa rubriker och dessa två dataserier. Därefter går jag till diagram, antingen här via ikonen eller infoga objekt och diagram. Jag väljer diagramtyp och för det här jämförande materialet väljer jag ett staplat. Nu visar dock diagrammet vilka program självständiga lärare klarar av. Och det var inte riktigt det jag ville se, utan jag ville se hur bra kan man Excel och hur bra kan man PowerPoint. Därför går jag till dataområde och berättar att dataserierna finns i rader. Och då får jag det beskrivet på ett annat sätt. Eftersom dataserierna var väl ordnade från början då jag markerade, så behöver jag inte ändra på dessa. Här kan jag skriva en titel och underrubrik. Om jag vill ännu se procentenheterna, så då ska jag infoga dataetiketter. Sådär. Nu kan jag högerklicka, kopiera och klistra in den här grafen i till exempel textbehandlingen.